Vad stannade vi förra gången? Kommer ni ihåg? Ja, den andra delen. Ahmed, vill du börja läsa? Du ska veta om Allah vara dig nådig att det är obligatoriskt. Du ska veta om Allah vara dig nådig att det är obligatoriskt för varje muslimsk man och kvinna att ha kunskap om dessa tre frågor och handla enligt dem. Den första, att Allah skapade oss, gav oss uppehälle och han har inte lämnat oss utan syfte, utan han skickade ett sändebud till oss och den som lyder honom räddar in i paradiset. Paradiset. Och den som inte lyder honom träder in i elden. Beviset är hans ta'ala yttrande. Vi har sänt ett sändebud till er som ska vittna mot er. Liksom vi sände ett sändebud till farao. Men farao satte sig upp mot sändebudet och vi straffade honom med ett fruktansvärt straff. Hasbuk, barakallahu fik. Vi stannar här och förklarar det här inshallah. Han säger sheikhen i våra lektion som är idag. Bismillah, alhamdulillah, och sallallahu alaihi wasallam. I'lam rahimakallah. Nej, det är inte det här som okej, när jag kollar på den arabiska matnen. Ja, kolla. Naam. I'lam rahimakallahu annahu yajibu alayna yajibu ala kull muslim wa muslima ta'allum hadhihi al-masail al-thalath wal 'amalu bihin al-ula anna Allah khalaqana wa razaqana wa lam yatrukna hamala bal arsala ilayna rusula faman rasula فمن أطاعه دخل الجنة ومن عصاه دخل النار والدليل قوله تعالى إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا detta är det första stycket. Han säger som brodern läste här på svenska, må Allah acceptera från oss alla. Du ska veta må Allah vara dig nådig. Så han använder igen samma fina sätt i da'wa. Och det är att kalla till Allah subhanahu wa ta'ala på ett fint sätt. Och det här är bevis på kärlek mellan sheikh och elev. De lärda säger, detta är bevis på kärlek mellan sheikh och elev. När du vill guida en person till haq. När du vill leda en person till haq. Så när du använder ett att i början du gör dua för honom. Eller du kallar honom ett fint namn. Eller du säger till honom på ett fint sätt. Detta är bevis på att du är barmhärtig mot honom. Du har rahma mot honom. Det är därför till exempel när Luqman i Koranen, Luqman al-Hakim, den vise. När han pratar till sin son så märker ni att han säger ja bunay, ja bunay, min son. Min son. När Ibrahim a.s. pratar till sin far så säger han vad? Ja abati, o min far, o min far. Så allt detta är bevis i islam på dialogen. Det är väldigt viktigt med dialog. Profeten Muhammad s.a.s. en av hans starka sätt att göra da'wa, det är hur han gjorde det på. Hur han gjorde det på. Det kom till honom kuffar, icke troende, som gick jättehård mot honom. Men profeten a.s. brukar lyssna. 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 Och sen han säger till dem, är du färdig? Har du talat färdig? De säger, vi har talat färdig. Han säger, tillåter du mig att prata? Tillåter du mig att du lyssnar? Det är väldigt viktigt i da'wa. När du gör det, även om du vet att det du ska säga, det är sanningen. Det du ska säga, det är haq. Men du kan inte lägga folk i din position. Yani varför de ska inte säga haq eller varför de förstår inte haq. Sättet du använder det på måste vara ett lämpligt sätt som öppnar personens hjärta. Så han säger sheikhen, må Allah vara dig nådig, att det är
obligatoriskt för varje muslim, man och kvinna, att ha kunskap om dessa tre frågor och handla enligt dem. Man och kvinna, han nämner sheikhen man och kvinna för att i ibada, i dyrkan, så finns det ingen skillnad mellan oss män och kvinnor i islam. Belöningen, dyrkan, ajren från Allah subhanahu wa ta'ala. Kolla i Koranen, Allah subhanahu wa ta'ala, eller profetens sunna. Allah subhanahu wa ta'ala gav paradiset till en kvinna som matade, som gav vatten till en törstig hund. Och samtidigt Allah gav paradiset till en man som tog bort en gren från vägen. Tog bort en gren från vägen. Så belöningen hos Allah subhanahu wa ta'ala, det är detsamma mellan män och kvinnor. Det här versen som sheikhen använde som bevis, han säger den första, att Allah, innan han går till versen, han säger det första som är obligatoriskt för varje man och kvinna att lära sig, att Allah subhanahu wa ta'ala har skapat oss. Att Allah subhanahu wa ta'ala har skapat oss, det finns många bevis i Koranen. Vi kan ta några av dem. Allah subhanahu wa ta'ala säger: "Huwa alladhi khalaqakum min tinin thumma qada ajala wa ajalun musamman 'indahu thumma antum tamtarun." Det är han som har skapat er av lera och så utsatt en vrist för er. Och det finns en annan vrist som han ensam känner och ändå tvivlar ni. En annan vers Allah subhanahu wa ta'ala säger: وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ ثُمَّ صَوَّرْنَاكُمْ. Vi har skapat er och sedan format er. Så Allah subhanahu wa ta'ala har gett oss flera bevis i Koranen om att Allah subhanahu wa ta'ala är den som har skapat oss. Och det finns också naturliga bevis, alltså bevis som inte har med Koran och sunna, utan det är det som är vår natur. Vad? Vi vet att allt som är skapat finns det en skapare till. Allt som finns, finns det någon som har bestämt att det ska finnas. Okej? Det finns inget som av sig själv, till exempel som jag gav er exempel igår i lektionen. Om jag skulle säga att det här koppvattnet, att den själv har kommit här, satt sig bredvid mig, fyllts med det här vattnet, så skulle ni alla tycka att det här är inte en klok person. Så hur kan man säga en människa i dess system, i dess kapacitet, att den människan är helt och hållet på grund av sig själv skapad? Det finns en sahabi, han heter Jubair ibn Mut'am. Al-Jubair ibn Mut'am. Han är sahabin, han var en av Quraysh ledarna. En av Quraysh ledarna. Och ni vet, Quraysh förnekade vad? Förnekade Allah subhanahu wa ta'ala i tawhid al-ibada, inte i rububiyya. Yani Quraysh erkände att Allah är den som skapat dem, men de dyrkade inte Allah subhanahu wa ta'ala så som profeten sallallahu alaihi wasallam, Allah har beordrat honom att de ska göra. Så Jubair ibn Mut'am berättar en väldigt fin berättelse om sig själv. Han säger: när jag var i otro i Quraysh, så ville jag en gång höra vad Muhammad sallallahu, det kan göra det sen, bror. Ha? Okej. Så säger han: jag ville höra när Muhammad sallallahu alaihi wasallam läste Koran, vad är det för något, vad är det här Koran, du vet. Han vill höra. Så han gick medan profeten läste från surat al-Tur. Då han säger alaihi salatu wassalam: am khuliqu min ghayri shay'in am humul khaliqun am khalaqu as-samawati wal arda bal la yuqinun am 'indahum khaza'in rabbika am humul musaytirun. Vashan sayyir skapade dem, kanske skapades dem kanske av slump, eller är de själva skaparna? Har de också skapat himlarna och jorden? Nej, de är inte säkra på någonting. Har de sin herres skatt i sina händer, eller är det de som styr allt? De här verserna, Jubair ibn Mut'am, han sa: kada qalbi an yatir. Han sa: när jag hörde dem, mitt hjärta nästan
kom ur min bröstkorg. Mitt hjärta nästan kom ur min bröstkorg. Alltså, hur kan man förneka Allah subhanahu wa ta'ala? Am khuliqu min ghayri shay'in. Har de skapats från ingenting? Am humul khaliqun. Eller är det de som har skapat? Am khalaqu samawati wal ard. Har de skapat himlarna och jorden? Bella yuqinun. De är inte säkra på någonting. Am indahum khazain rabbik. Är det de som äger Herrens skatter? Am indahum khazain rabbika. Am humul musaytirun. Är det de som har makt om allting? Subhanallah. Så när han hörde de här verserna, han blev tagen. Han blev tagen i existensen om Allah subhanahu wa ta'ala. Det är därför, wallahi, det är så lätt att kunna en person som förnekar Allah eller förnekar Gud eller skaparen. Det är så lätt att man verkligen sätter den personen på plats och visar honom verkligen att Allah finns. Så länge han inte har hög mod. För att en person som har hög mod, det säger till honom röd, han säger svart. Det säger vit, han säger gul. Han vill inte följa det som är sanningen. Så Allah subhanahu wa ta'ala, det här är först att vi ska veta att det är Allah subhanahu wa ta'ala som har skapat oss. Sen säger han sheikhen, warazaqana. Vi ska veta att det är Allah subhanahu wa ta'ala som har skapat oss och gav oss uppehälle. Vad är rizq, försörjningen? Det som är försörjningen, det är det som Allah subhanahu wa ta'ala har skänkt oss av mat och drick och barn och hälsa. Allting är en del av rizq. Din fru är en del av din rizq. Dina barn är en del av din rizq. Att du har söner eller döttrar, det är en del av din rizq, uppehälle. Att du har rikedom eller du är fattig, det är en del av din rizq. Att du är vit eller svart, lång, tjock, små, allting som är i dig, det är en del av din rizq. Det är en del av vad? Av din rizq. Det är därför sheikhen, han nämner skapandet och vad som finns i den skapade. Yani att Allah har skapat oss människor och att det är Allah subhanahu wa ta'ala också som har gett oss våran försörjning. وَلَمْ يَتْرُكْنَا هَمَلًا. Sen säger sheikhen, och han har inte lämnat oss utan syfte. Människan, mina syskon, som Allah subhanahu wa ta'ala, som vi läste i Koranen, i tafsir igår, وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. Allah har skapat människan i den bästa form. Hela den här människan, den här fina skapelsen, i sin intelligent, i sin liksom allting som han medvet och allting. Är det här allt ett skämt? Är det ett skämt? Subhanallah. Solen ger värme. Dess jobb ger värme. Månen belyser. Dess jobb och belyser. Djuren, antingen vi äter dem och det är nytta, eller så är de en del av det som kallas för det här systemet. Vad heter det? Ekosystem eller ekokedja eller vad det heter i världen. Till och med vetenskapsmän pratar om att vissa djur, om de utrotas, så är det liksom, det kan skada hela systemet på grund av att nyttan som de gör. Och vi ska påstå som människor att vi som människor, som våran, med våran intelligens, med allting, att det bara slump, att det är utan anledning. Subhanallah. Äta och dricka och dö och khalas. Detta är vad Allah subhanahu wa ta'ala, eller detta vad vi är skapat för? Nej. Sannoliken, det är inte så. Bel arsala ilayna rasula. Sheikhen fastställer efter när han pratar om det här att Allah subhanahu wa ta'ala har inte lämnat oss bara så här. Han säger Allah subhanahu wa ta'ala inte bara att han har inte lämnat oss så här. Han har skickat till oss ett sändebud.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Räddningen. Han är en räddning för oss människor. De lärda säger: "Ay anna Allah arsala ilayna ma'shar hadhihi al-ummah, ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rasulan yatlu alaina ayati rabbina wa yuzakkina wa yuallimuna al-kitaba wal-hikmah kama arsala ila man qablana." Allah subhanahu wa ta'ala, han har skickat till oss ett sändebud till den här nationen, den här umman, det här samfundet, denna profeten som reciterar för oss Allah subhanahu wa ta'alas verser och renar oss och lär oss Allahs bok och visdom, så som Allah subhanahu wa ta'ala har skickat till folket innan oss. Allah subhanahu wa ta'ala säger i surat At-Tur, kapitlet At-Tur, vers 24: وَإِمْ مِنْ أُمَّةٍ إِلَّا خَلَى فِيهَا نَذِيرٍ. Det finns ingen samfund som inte Allah subhanahu wa ta'ala skickat till dem en varnare, en som är en varnare bland dem. Sheikhen säger efter: فَمَنْ أَطَاعَهُ دَخَلَ الْجَنَّةِ. Han har skickat till oss ett sändebud som och till oss, och den som lider honom trädde in i paradiset, och den som inte lider honom träder in i elden. Okej. Vad betyder den som lider honom trädde in i paradiset och den som inte lider honom trädde in i elden? Ulama säger: "Hada fi umum al-qawl." Det här gäller allmänt. Men betyder det här att om någon är olydig i någonting mot profeten, han hamnar i helvetet? Nej. Om Allah subhanahu wa ta'ala vill, han kan straffa dig. Du kan, om du missbrukar alltså någonting som du borde göra, profeten har beordrat om någonting och du följer inte det, det kan hända att Allah subhanahu wa ta'ala straffar dig för det. Men du sitter inte för evigt om du har grundtron, som är till exempel de fem pelarna i islam. Om du missköter dig i andra saker som kan vara också obligatoriska, så hamnar du inte för evigt i elden. Ulama säger: "Hada haqqun mustafad fi qawlihi wa ati'u Allah wa ati'u ar-rasul la'allakum turhamun." Detta beviset kan vi se i Koranen, då Allah subhanahu wa ta'ala säger: "Lyd Allah och lyd profeten, så må Allah subhanahu wa ta'ala ge er hans barmhärtighet." Beviset som han tog, sheikhen här, han säger beviset är hans yttrande. Och det finns en jättestor hikma i den versen. "Vi har sänt ett sändebud till er som ska vittna mot er, liksom vi sände ett sändebud till faro. Men faro satte sig upp mot sändebudet och vi straffade honom med ett fruktansvärt straff." Mina syskon, vi har sänt ett sändebud till er som ska vittna mot er, liksom vi har sänt ett sändebud till faro. Profeten sallallahu alaihi wasallam, han är anledningen att Allah, att sheikhen valde den hadithen, den versen. Det är för att faro gjorde en grej. Vad är det faro gjorde? Faro insåg sanningen, men han förnekade den på grund av vad? Högmod. Högmod. Så sheikhen säger till dig: var inte som han. När han nämner den versen, han säger till dig: lyd profeten och var inte som han. För att människor, en av, om det inte människor allmänt, det första synden som hände efter Adam, vad var det? Högmod. Qala ana khayrun minhu. Han sa iblis: jag är bättre än han. Högmod är en av anledningen till att man inte når fram till det som är khair. Det stoppas. Till och med profeten sallallahu alaihi wasallam sa: "Al-kibru ghamtu an-nas wa bataru al-haq." Yani när du får se haq, när du ser sanning, du accepterar inte den. Det är högmod. Och det är det som faro hade. Det finns en berättelse som jag kan berätta för er från den versen. När han säger här: Allah subhanahu wa ta'ala som ska vittna mot er. Profeten sallallahu alaihi wasallam,
en gång han var med Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Abdullah ibn Mas'ud, en av de fyra mest kunniga i Koran. Så profeten sa till honom, läs för mig. Läs Koran, jag vill höra. Så Abdullah ibn Mas'ud sa till profeten, å Allahs sändebud, ska jag läsa den för dig och till dig har den kommit ner? Profeten sa, jag älskar eller jag tycker om att höra den från någon annan. Alltså från, inte från mig, alltså från någon annan. Så läs. Så ibn Mas'ud återberättade, han sa, jag började läsa från kapitlet An-Nisa, kvinnan, tills jag kom till en vers. فَكَيْفَ إِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَا أُولَاءِ شَهِيدًا. Hur ska det vara den dagen när vi kommer hämta ett vittne? Varje nation kommer det vara någon som vittnar mot dem, och du ska vara vittne för dem här, för ditt folk, för ditt sändig, för din umma, för din nation. Så vad hände? Abdullah ibn Mas'ud, han sa, فقال لي النبي صلى الله عليه وسلم حسبك فنظرت إليه فإذا عيناه تذرفان. Han sa, profeten sa till mig, حسبك, eller stanna. Så jag tittade på honom, så såg jag att hans ögon rann av tårar. Wallahi, profeten var stor radiyallahu anhu sallallahu alaihi wasallam, den största rahma från Allah till oss. Aisha radiyallahu anha, hon säger, jag saknade profeten sallallahu alaihi wasallam en natt. Yani han var i hennes hem, helt plötsligt hon vaknade, hon ser inte honom. Och det är mörkt, så hon sa, så jag misstänkte, som en kvinna, hon misstänkte att han gick till en annan av hans fruar. Så hon gick upp. Så när hon gick upp, hon halkade och hon tittade, så är profeten i sujud. Profeten är i sujud, hon sa, och jag lyssnade på honom, så hörde jag honom gråta och han säger, å Allah, min nation, min nation, min nation. Så Aisha sa, jag sa i mig själv, må Allah skydda dig. Fidaka abi wa ummi. Jag skydda dig med mina föräldrar och med min mor och min far. Ja Rasulallah, du är i en värld och jag är i en annan värld. Yani hon tänkte som en syster att han går till en annan, och han är egentligen i qiyam al-layl och ber för sin umma, för sin umma, för sin nation. Det är därför mina syskon, profeten sallallahu alaihi wasallam, han är en stor barmhärtighet från Allah subhanahu wa ta'ala till oss. Så denna versen är beviset om att följa profeten sallallahu alaihi wasallam. Ahmed, du kan läsa barakallahu fik. Den andra, att Allah inte accepterar att någon annan dyrkas vid hans sida, varken en honom närstående ängel eller en av honom sänd profet. Beviset är hans ta'ala yttrande, sannoliken hör alla moskéer till Allah, så anropar därför ingen vid Allahs sida. Du kan stanna barakallahu fik, hasbuk. Thanian, an Allah la yarda an yushrak ma'ahu. Allah subhanahu wa ta'ala, nummer 2, Allah subhanahu wa ta'ala accepterar inte, an Allah la yarda an yushrak ma'ahu ahad fi ibadatihi, la malakun muqarrabun wa la nabiyyun mursal. Allah subhanahu wa ta'ala, nummer 2, att han inte accepterar, jag måste läsa på svenska. Det andra, att Allah inte accepterar att någon annan dyrkas vid hans sida, varken en honom närstående ängel eller en av honom sända profet, eller en av honom sända profet. Varför nämnde sheikhen de två? Varsågod. Varför nämnde sheikhen de två? Vet någon? Varför sheikhen nämnde de två, att varken en närstående ängel eller en profet?
Varsågod Ali. För att det är de som är högst. De är högst. En närstående ängel, det betyder de högsta bland dem i himlen. Eller hur? Och en närstående profet är det högsta bland dem på jorden. Så det finns inga mellan dessa två eller de två som är värda att dyrka med Allah. Yani, om någon säger till dig, har du gjort det eller det? Det går ännu längre. Säger, jag har varken gjort det eller det. Så yani, däremellan, jag har inte ens gjort någonting. Förstår ni? Yani, han säger, Allah subhanahu wa ta'ala, al-Sheikhen säger, Allah accepterar inte varken en närstående ängel, och änglar finns vad? Himlen. Eller en närstående profet, och profeter finns vad? Och bland de bästa änglarna är vem? Och bland de bästa människorna är vem? Yani, om inte Jibril är värd att lägga vid sidan av Allah, eller Muhammad sallallahu alaihi wasallam är värd att lägga vid sidan av Allah, vem kan vara värdig det? Ali ibn Abi Talib, Hassan, Hussein, Fatima radiyallahu anha, alla de radiyallahu anhum? Nej, de är människor. Även om vi vet deras plats, de är profetens släkt. De är i paradiset. Fatima, profeten sallallahu alaihi wasallam säger, hon är min ros. Hon är hans ros. Profeten säger, det som gör henne glad gör mig glad, och det som gör henne arg gör mig arg. Allt detta vi erkänner. Men är hon värd att dyrkas? Hassan och Hussein, profeten säger, de är ungdomarnas ledare i paradiset. Men betyder det att de är värda att lägga vid sidan av Allah? Ali ibn Abi Talib, profeten säger, ingen älskar honom förutom en troende, och ingen hatar honom förutom en munafiq. Men betyder det att Ali ibn Abi Talib är värd att lägga vid sidan av Allah? Nej, mina bröder, ingen är värd att läggas vid sidan av Allah subhanahu wa ta'ala. Ingen ängel som är närstående som Jibril, eller en profet som är närstående som Muhammad sallallahu alaihi wasallam, och där emellan kan du räkna hur många du vill. Ingen absolut någonsin är värd att lägga vid sidan av Allah subhanahu wa ta'ala. Har du läst beviset? Beviset är som Sheikhen säger, vad dalil? قوله تعالى وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا بيفيست الله سبحانه وتعالى إترند سانليجن هر الله مسكي هر الله مسكية الله سؤال رب دارف إنين فيد الله سبحانه وتعالى السيدة يعني شيخ النمنا دان فشن فرات أم مسكينا som är huvudplatser av ibada, huvudplatser av dyrkan. Om inte det är värt att lägga någon vid sidan av Allah där, är det värt en annanstans? Alltså sheikhen, hans ord är väldigt nyttiga. Han säger till dig, inte ens Jibril eller Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Så nu ger han dig alla som är någon som finns. Sen ger han dig bästa platsen och säger, inte ens där. Förstår ni? Om inte dem, eller där, var någonstans då? Om inte Jibril som är i himlen, eller någon annan som bär Allahs arsch, eller Muhammad sallallahu alaihi wasallam, eller någon annan som är på jorden. Om inte de är värda att läggas vid Allah subhanahu wa ta'ala. Om inte till och med den bästa platsen som är Allahs moskéer, profet sallallahu alaihi wasallam säger, de mest kära platser för Allah subhanahu wa ta'ala, det är vad? Det är moskéerna. Om inte ens det är värt att lägga någon vid sidan av Allah subhanahu wa ta'ala, var någonstans ska det vara värt? Var någonstans? Ingenstans. Ingenstans, mina ädliga syskon. Ahmed, varsågod, läs. Den tredje. Att för den som lyder sändebudet och endast dyrkar Allah är det inte tillåtet att söka vänskap med de som motsätter sig Allah och hans sändebud,
även om de vore deras närmaste anhöriga. Beviset är hans ta'ala yttrande: du kan inte finna sådana människor som tror på Allah och den yttersta dagen och samtidigt söker vänskap med dem som trotsar Allah och hans sändebud. Inte ens de vore deras fäder, eller deras söner, eller deras bröder, eller deras släktingar. Naam. Varsågod, varsågod. De är i vars hjärtan han har skrivit in tron och som han har stärkt med sin roh, bevis, ljus och vägledning. Och de ska han föra till lustgårdar, vattnade av bäckar. Där ska de förbli till evig tid. Allah är nöjd med dem och de är nöjda med honom. De är Allahs parti och Allahs parti ska det sannoliken gå väl i händer. Barakallahu fik. Tredje sheikhen säger: ثالثا أنه من أطاع الرسول ووحد الله لا يجوز له موالاة من حاد الله ورسوله ولو كان أقرب قريب. والدليل قوله تعالى: لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. شيخ النمنهار إن يتي فيكتي بونت دنا بونت سم كلاس إي إسلام الولاء والبراء. الولاء والبراء شيخ نسير إهار بأرابسكا أي المسألة الثالثة مما يجب علينا الولاء والبراء. والولاء والبراء أصل عظيم جاءت فيه النصوص الكثيرة. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا. ولاء والبراء بتيد فاد ولاء والبراء بتيدر أت أليير سي إلي رينت فوسي. ولاء الموالاة بتيدر أت من أليير سي متنون من هار من أليرد منون. براء أترينت فوسي فرنوم ونار نار ولاء هندر نمن أليير سي وبر يدمه دبر يما يتت. الولاء مبدأه من القلب دي بريا ما يتت دي دارفر دي خند ملن أدوارا تل اكسامبل دي خند ملن أتيه رتي هيتر وملن أدوارا رت فادك بشو متمني خور ايفن اكي مسلمر يرى إحسان بتيسي ببروست دي خند ملن دي ومن ات اليرا سي وارفر فرات اليرا بتيدر ايتت دوما غوت ان دار ات اليرا سي ما ان بيشون سو مي اكي تروند بودي ست ات دو خلاص دي هان دي تياتا ديتا ابسولوت ارينت فورن تروند دي ارينت فورن تروند ودي رند ايفورن عقيده. Eftersom profeten sallallahu alaihi wasallam säger i hadithen: awthaq ura al-iman, det största knytet i islam, största knytet i islam, det som är, vad ma'na awthaq, om man skulle till exempel ni gör flera knyt och säger den här knyten är att vara givmildig, den här knyten är att vara rättfärdig, den här knyten är att vara till exempel uppriktig, och sen gör man ett knut och man binder den hårt och säger det här är att älska för Allah och hata för Allah. Wala wal bara, som troende det här kan föra en person utanför islam lika fort. Det här wala wal bara
är ett ämne som kan ta ut dig från islam om du vad, om du ger sympati walau bil kalima, även med ord. Ibland det kan vara ord, ett ord, ett ord orsakar att du går ut från islam. Subhanallah. Ett ord som en person, om han ger den, och det här ordet är i den position, i den platsen, som kan orsaka för dig, wal'iyadu billah, att du hamnar utanför islam. Det är därför Ubay ibn Ka'b brukar säga: frukta Allah att ni ska tro att ni är troende och ni lever som judar eller kristna. Och ni lever som judar eller kristna. Så det är därför al-wala wal-bara som är hjärtat, som är att ge det här hjärtats kärlek och sympati. Imam Ibn Kathir, han säger al-muala al-munasara, till exempel. Att ge sin wala, det betyder att ge seger. Det ger seger till en kafir över en muslim. Det ger seger till en icke-troende över en muslim. Wal-iyadu billah. Detta kan vara en stor anledning till att man går ut ifrån islam 100%. Så sheikhen här nämnde en vers som visar dig att den här sympatin och den här kärleken ska aldrig vara, inte ens om de är de närmaste. Han nämnde vad? Han nämnde, jag kan läsa det. Han nämnde eftersom jag läser från den arabiska och sen går jag till den svenska, sen öppnar jag den arabiska, så snart jag kommer prata persiska. Nej. Sympati, var, vilken sida Ahmed? Tre. Sidan 3. Barakallahu fikum. Nej. Varsin börjar på sidan. Ja. Du kan inte finna sådana människor som tror på Allah och den yttersta dagen och samtidigt söker vänskap med de som trotsar Allah och hans sändebud. Inte ens de var deras föräldrar, eller deras söner, eller deras bröder, eller deras släktingar. De är de i vers hjärtan. Han har skrivit in tron, och som han har stärkt med sin roh, bevis, ljus och vägledning. Och de ska han föra till lysgårdar, vattnade av bäckar, där de ska förbli till evigt liv. Allah är nöjd med dem, och de är nöjda med honom. De är Allahs parti, och Allahs parti ska det sannoliken gå väl i händer. Så om inte ens du får alliera dig med din pappa, med din son, med din far, med din familj, med din släkt, om inte ens du får alliera dig mot dem, med dem, emot islam, vem är värd att du ska alliera dig med emot islam? Det är därför vi nasiskon al-wala wal-bara, som profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam har sagt, det är det största knytet som finns i islam. نعم أحمد كان ليس نستا. دسكليتا ما الله واجي لدي واجي لدي في لطيف هرم أت الحنيف الحنيفية أب إبراهيم رليون أكواك أت دو أند دسك الله أك أبريكتي تيلنغ هرم رليون مي دتا هر الله بفالت ألا مينيكور أك Han skapade dem för detta syfte, precis som han Ta'ala sade: jag har skapat jinn och människorna enbart för att de ska dyrka mig. Vi kan vänta där, inshallah, barakallahu fik. Sheikhen säger: i'lam arshadaka Allahu li ta'ati anna al-hanifiyyata millata Ibrahim an ta'bud Allaha wahdahu mukhlisan lahu ad-din wa bidhalika amara Allah جميع الناس وخلقهم لها
كما قال تعالى وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ومعنى يعبدون يوحدون som bruden läste här. Så Sheikhen fortsätter på samma sätt. Där ser ni att det är med mening. Han fortsätter på samma sätt. Att först han gör dua. Han säger, du ska veta. Må Allah vägleda dig till att lyda honom. Yani hela tiden han gör dua. Förstår ni? Och detta är ett sätt som vi ska också använda nu. När vi gör dua på någon, alltid vi gör dua till honom. Du ska veta. Må Allah barmhärtig mot dig. Du ska veta. Må Allah belöna dig. Du ska veta. Må Allah upphöja dig. Alltså, alltid använd da'wa. När du gör da'wa på folk, använd du'a till dem. Så som sheikhen har använt. Han säger, du ska veta. Må Allah subhanahu wa ta'ala vägleda dig till att lyda honom. Att al-hanifia är Ibrahims religion och väg. Vad betyder al-hanifia? Hanifia, det är att vända sig från kyrk till tawhid. Hanifia betyder att man går, att man ger sig ifrån det som är att lägga något vid sidan av Allah, av gudadyrkan, till att följa den vägen som är att dyrka Allah subhanahu wa ta'ala enbart. Och han nämner Ibrahim alayhi salam för att Ibrahim är den profeten som alla vill dra åt. Ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wama kana min al-mushrikin. Yani judendomen, de säger Ibrahim från oss. Kristendomen säger Ibrahim från oss. Allah säger Ibrahim alayhi salam, han var varken jude eller kristen. Han var en hanif. Han var en person som följde monoteismen. Han är monoteismens fader. Det är därför profeten sallallahu alaihi wasallam, Allah har beordrat profeten Muhammed. Summa awhayna ilayka an ittabi' millat vem? Ibrahim ish? Hanifa. Yani Allah säger till profeten, vi har uppenbarat till dig att du ska följa Ibrahims väg. Han som var hanif, han som vek ifrån avgudadyrkan och höll sig på raka vägen som är monoteismen. Förstår ni mina syskon? Så sheikhen säger här, vi ska veta att Ibrahims väg är al-hanifia. Att du endast dyrkar Allah och uppriktigt tillägger honom religionen. Med detta har Allah befallat alla människor och han har skapat dem för det syfte, precis som han ta'ala yttrande. Jag har skapat jinn och människor enbart för att de ska dyrka mig. Det är det som Allah subhanahu ta'ala vill ha av oss. Det är det som Allah vill ha av människor. Det är det som är anledningen till att profeter sändes. Och till att det händer jihad. Och till att folk dör. Och till att det händer konflikter hit och dit. På grund av vad? Ibada. Ibada. Om ni tänker efter. De flesta människor säger Allah. Gud. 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 Men varför krigar de i Guds namn? Judar säger Gud. Kristna säger Gud. Muslimer säger Gud. Buddhister säger Gud. Alla säger Gud. Men varför de här konflikterna som sker i Guds namn? Vet ni varför? Det är för dyrkans enhet är olika. Dyrkans enhet, tawhid al-ibada. Dyrkans enhet hos alla är olika. Och det är det som orsakar den här konflikten. Det är därför profeten, Allah guide honom till att följ Ibrahims väg i hans dyrkans enhet. Och sheikhen säger till oss, följ Ibrahims väg i dyrkans enhet. Och sen säger han, kolla Allah, han har skapat jinn och människor enbart för vad? För att dyrka Allah subhanahu wa ta'ala. Men innan det han sa med uppriktighet också. Ikhlas. Allah subhanahu wa ta'ala vill inte ha någonting av dig förutom det. Om du dyrkar Allah dag och natt utan ikhlas, utan uppriktigt, det är likadant som att du inte har gjort någonting. Nej, fortsätt.
Det största som Allah har befallt är tawhid, som är att särskilja Allah i dyrkan. Det största som han förbjudit är kyrk, som är att tillbe dyrkan någon annan än honom vid hans sida. Beviset är hans ta'ala yttrande, dyrka Allah och sätt ingenting vid hans sida. Sanna där, inshallah. Barakallahu fik. وأعظم ما أمر الله به التوحيد وهو إفراد الله بالعبادة. Det största som Allah subhanahu wa ta'ala, som brodern läste här, det största som Allah befallet är tawhid. Vad är tawhid? Vad betyder ordet tawhid? Vem kan säga till mig? Vad är tawhid? Vad betyder tawhid, bröder? Naam, beviset är, det finns ingen gud som, men vad är tawhid? Vad är monoteismen, Ali? Man särskiljer, så man ger, man, det är många, man tar ut en särskiljer. Rätt svar, men vem kan lägga till någonting? Allah, försäljare, anordnare. Tawhid är att man förnekar och erkänner. Tawhid, att tawhid själva sedan, det är en förnekelse och ett erkännande. Som vad? La ilaha illa Allah. La ilaha är vad? Förnekelse. Illa Allah är vad? Erkännande. Nafi, isbat. Kafirun ser halva shahad. Okej, nej. I lugha, ulema säger, vi kan säga inte i lugha. At-tawhid huwa ifradullahi bil-ibada. Ay, an ta'budallaha wahdahu, la tushrika bihi shay'a. Tawhid betyder att man enar Allah subhanahu wa ta'ala i dyrkan. Att man dyrkar Allah och inte lägger någon vid sidan av Allah. Mina syskon, hadithen som finns, då Nuh alayhi salam, när han dog, innan han dog. Nuh, vem var Nuh? En av de ädligaste profeter som gjorde och kallade till Allah 950 år. 950 år han kallade till Allah. Så vad är det han sa till sina barn när han dog, innan han dog? Ja, bunay, ja abnay. أوصيكم بلا إله إلا الله من أسانر يرودر إير أتهل إير فيد لا إله إلا الله فلو أن السماوات السبع والأراضين السبع كن كحلقة مفرغة لقسمتهن لا إله إلا الله أم الله خيود وألا خيهمل فاص من إنستين كلوت تسمى صو La ilaha illallah skulle dela på dem. Det största som Allah har beordrat om, det är tawhid. Att ena Allah. Det är därför det är den som är grundkärnan till allt. Tänk dig en som ber och fastar och gör hajj varje år. Och sen han kommer till Allah med shirk. Vad händer med honom? För evigt i jahannam. إن الله لا يغفر أن يشرك به ما تغفر أبدا الله فلوتر ألدريج أتما يور شرك ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء وهم فلوتر فات أنت دن هم فيل دي دار فر بروفيت صلى الله عليه وسلم هن سيتي صحابة إنغون ومن بشون هن سير إن حديث مفكر Om en person möter Allah subhanahu wa ta'ala utan att han har gjort shirk, han hamnar i janna. Så Abu Dharr, det är en sahabi, han sa, wa in sarak, wa in zana. Även om han har snott, även om han har gjort zina, profeten sa, wa in sarak, wa in zana. Även om han har gjort, om han har snott och plundrat, även om han har gjort zina, som betyder att han har gjort otukt. Så Abu Dharr en gång till. Wa in sarak, wa in zana. Även om han har gjort zina, även om han har skivat. Profeten sa till slut, Ragmi anfa Abu Dharr, wa in sarak, wa in zana. Ja'ani, även över Abu Dharrs vilja. Allah är rahim.
Bäst ett villkor. Ett villkor. Kom inte till Allah med kyrk. Hadith Qudsi. Allah subhanahu wa ta'ala säger: Ya ibadi, لو لقيتني بقراب الأرض خطايا لا تشرك بي شيئا غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي. الله سير حديث قدسي في سنة شانر أمني ماتمي من مدن هار يودن full of cinder. Vem kan göra juden full of cinder? Kan någon göra ens Halmstad full of cinder? Inte ens Halmstad, bara Andersberg. Kan någon göra den full av synder? Du går in i pizzerian, du vill göra en synd, du får en örfil. Gå härifrån! Nej, alltså tänkte att försöka göra synd i varje hörna. Allah säger om en skulle fylla jorden med synder. Han har stämplat över allt hans synder. Sen han kommer till Allah, mana tawhid. Allah säger, jag möter honom med förlåtelse. Sen säger Allah ännu finare sak. Och jag bryr mig inte. Han bryr sig inte om alla dina synder. Men kom inte med kyrk. Det är därför subhanallah. Kolla ni för tiden muslimer i våra länder. Kolla hur shaitan har fått dem till den här biten. När det gäller deras heder. Åh, hedersmod. De vill döda för deras heder. När det gäller till exempel kanske sno eller så. Han säger, ha, jag sno. Jag är sharif. Jag är en ädel man. Jag gör inte sånt. Alhamdulillah, jag känner min egen från mina egna händer, min eget svett. Och sen vad gör han? Någon gång i veckan eller i månaden, han går till Sheikh al-Badawi. Han går till Sheikhen där i graven. Han säger, hej ja Allah, så Sheikh, må Allah förlåta mig, ge mig så. Kolla vilket katastrof. Shaitan, han låter honom från de där synderna, det är inga problem. Habibi, så länge du är här och du gör det där, det är inga problem. Du kan behålla din sharaf, det är inga problem den där. Ha? Det är därför som jag berättade för er innan. En gång en sheikh, och det här är en berättelse som ulama brukar berätta. En sheikh, han hade elever. Han pratade om tawhid jättemycket. Tawhid. Så eleverna tröttna, de bara, ja sheikh, snälla kan du inte ta upp något annat. Ta upp något annat för oss. Varje gång tawhid, yani khalas, saddatina fukhna. Det har gjort oss huvudvärk. Prata om något annat. Så sheikhen sa, okej, khair, idag ska vi prata om något annat, inshallah. Det var en kille som hade typ kommit hem och sen han tvingade sin mamma till sex. Så de sa, a'udhu billah, sheikh, må Allah, förlåt dig. Han sa, nej, det var inte bara det, alltså. Han gick ut sen hemifrån, så gick han till en sån här grav som låg i närheten och han tog en tupp och han slaktade den. Så de sa, a'udhu billah, och slaktade han den här tupp. Så sheikhen sa, kom, hämta boken av tawhid, ni har inte fattat någonting. Ni blir så berörda, en som gjorde zina med sin mor, det är en stor synd. Det är en stor synd hos Allah. Men vet ni vilken större än den? Riba. Att äta ränta, profeten säger att riba, 69 juz'an, adnaha an yazni ar-rajul bi ummi. Riba är så stort att det är flera delar, mer än 69 delar, det minsta av den, det som en person gör zina med sin egen mor. Sen säger profeten sallallahu alaihi wasallam, om det här riba. Sen sheikhen sa, när han såg om det här om moden, alla blev chockade. Han gjorde så med sin mamma, vilken hemsk person. Sheikhen sa, och han gick ut sen, han tog en tupp, han slaktade den vid en grav. Så de blev sådana, varför gjorde han? Som att det var lite enklare, du vet. Som att det var mildare. Men egentligen det är värre. Det är kyrk. Den där första synden, den är jättestor, jätteväst, den kan förlåtas. Men det här andra, om han dör vid den kan aldrig någonsin förlåtas. Därför måste vi förstå vad betydelsen är av tawhid. Ahmed, varsågod. Så om det sägs till dig, vilka är de tre grunderna som är obligatoriska för varje människa att ha kännedom om
ska du säga, tjänaren ska ha kännedom om sin herre, sin religion och sin profet Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Naam. Den här biten, sheikhen säger, فإذا قيل لك ما الأصول الثلاثة التي يجب على الإنسان معرفتها فقل معرفة العبد ربه ودينه ونبيه محمد صلى الله عليه وسلم. Vi håller inte oss så mycket på det som är tidligt, så att vi inshallah ta'ala går vidare. Vad fortsätt Ahmed? De tre grunderna. Den första grunden, kännedom om Herren. Så om det sägs till dig, vem är din Herre? Ska du säga, min Herre är Allah. Han som har gett mig och resten av skapelsen en näring med sin välsignelse och godhet. Det är honom jag dyrkar och jag har ingen annan som jag dyrkar utan honom. Det visar är hans ta'ala yttrande. Lov och pris tillkommer Allah, världarnas Herre. Okej. Det första grunden är Rabbi Allah, det betyder min herre är Allah. Och Allah subhanahu wa ta'ala, ulama förklarar, hur länge har vi hållit på? 56. Vi fortsätter inshallah 4 minuter. Ulama har förklarat Allah subhanahu wa ta'alas enheter. De förklarar det på tre sätt. De säger första delen är att Allah är Rabb. Vad betyder Rabb? Herren. Herre värdet. Tauhid delas till tre delar. Den första delen är Herre värdet. Vad betyder det? Att det Allah är försörjaren, skaparen, anordnaren. Försörjaren, skaparen, anordnaren. Och sen säger han här, sheikhen, beviset är Alhamdulillahi Rabb al-alamin. Vad betyder Rabb al-alamin? Det betyder han som är herren av allt förutom honom. Så om han är försörjaren, anordnaren, skaparen till allting, är han inte värd att dyrkas? Han är den som är försörjaren och skaparen och anordnaren till allting som finns. Är han inte värd att dyrkas? Subhanahu wa ta'ala. Så om du säger till dig, vem är din herre? Ska du säga, min herre är Allah som har gett mig och resten av skapelserna näring och sin välsignelse och godhet. Det är han jag dyrkar och jag har ingen annan som jag dyrkar utom honom. Beviset är hans yttrande, lov och pris tillkommer världens herre. Varsågod, Akhi. Allting utom Allah är en del av skapelsen och jag är en del av denna skapelse. Så om det sägs till dig, hur känner du till din Herre, ska du säga genom hans tecken och skapelse. Från hans tecken är natten, dagen, solen och månen. Och från hans skapelser är det sju himlarna och de sju jordarna och det som finns i dem och det som finns mellan dem. Beviset är hans ta'ala yttrande. Bland hans tecken är natten och dagen, solen och månen. Fall inte ner på ett ansikte inför solen, inte heller inför månen, utan fall ner i tillbedjan inför Allah som har skapat dem, om det är honom ni vill dyrka. Och även hans ta'ala yttrande. Er Herre är förvisso Allah som skapade himlarna och jorden under 6 dagar. Därefter reste han sig över tronen. Han låter natten svepa dagen. Den ena följer den andra i snabb följd. Sol, måne och stjärnor lyder hans bud. Sannoliken är skapelsen hans och befallningen tillkommer honom. Välsignad vare Allah, världarnas Herre. Okej. Barakallahu fik. Allt utom Allah är en del av skapelsen. Och jag är en del av denna skapelse. Så om det sägs till dig, hur känner du till din Herre? Ska du säga, genom hans tecken och skapelsen. Allahs tecken subhanahu wa ta'ala, som jag sa till er i början av lektionen. Det finns tecken som är
man kan säga skrifter, Koran, det som står i Koranen, och till och med det som har stått i andra böcker som är i överensstämmer med Koranen, att kolla, folk som har levt även före oss säger att Allah, att det finns Gud, och vi säger att det finns Gud, men såklart det är vi som följer rätta vägen till Gud. Så att det här är en av bevisen att erkänna Allah subhanahu wa ta'ala, och även att se hans skapelser, som jag sa till er, även att se Allah subhanahu wa ta'ala skapelser, jorden, himlen, månen, solen, allt detta är saker som är vad, som bevisar, som relaterar till Allah subhanahu wa ta'ala. Det är därför, mina syskon, det finns en dyrkan som många muslimer gör inte idag. Och jag vill faktiskt påminna mig själv och er om det. Det är vilken dyrkan? Det är at-ta'ammul wa at-tafakkur. Den dyrkan som är att man bara sitter och reflekterar, att man ser, att man tänker. Kolla, himlen, jorden, mig själv, min hälsa, hur jag är, mina barn. Att ett litet vatten som kommer ut är en man och en kvinna, blir barn, blir människa. Efter år blir hård, stark. Subhanallah. Detta är bevis på Allah. Därför ulama säger, وَفِي كُلِّ شَيْءٍ لَهُ آيَةٌ تَدُلُّ عَلَىٰ أَنَّهُ هُوَ الْوَاحِدُ. I allting finns det ett tecken som tydligt bevisar att Allah subhanahu wa ta'ala är vad? Är den ena. Så säger att Allah, min herre som ska genom att tecken skapas. Från hans tecken är natten, dagen, solen, månen. All detta är saker som man ser Allah subhanahu wa ta'ala, yani beviset på Allah subhanahu wa ta'ala i. Och från hans skapelse är de sju himlarna och de sju jorden. Och också himlarna och jorden. Och det är och det som finns i dem och det som finns mellan dem. Beviset är hans yttrande bland hans tecken är natten och dagen och solen och månen. Fall inte ner på eran ansikte inför solen, inte heller inför månen, utan fall ner i tillbedjan inför Allah som har skapat dem, om det är hon som har skapat dem, om det är honom ni vill dyrka. Det finns en berättelse om Ibrahim a.s. som bevisar det. Alltså, Allah säger till dig här, fall inte ner till molen, månen, solen och så. Det här är saker som ska tydliggöra att Allah finns. Inte saker som du ska dyrka dem själva. Ibrahim a.s. en av hans knep han ville använda mot sitt folk för att visa dem att Allah finns. För hans folk dyrkade stenar och de dyrkade också månen och solen och så här. Vad gjorde han? Han började säga till dem, det här är min herre, solen. Och sen solen försvann. Han bara, det här är inte min herre. Den försvinner. Månen kom, han sa, det här är min herre. Sen månen försvann. Han bara, det här är inte min herre. Min herre är större än så. Sen han började ge dem bevis. Min herre är Allah och så vidare. Så det är väldigt viktigt att, yani, människor nu för tiden, en av deras största dumheter, de blir så fascinerande av det som Allah har skapat, så de dyrkar det istället för Allah. Subhanallah. Subhanallah. Yani, Jesus a.s. att Allah har skapat honom från en kvinna utan man. Är det inte någonting som bestyrker mer att det inte är någonting naturlig grej, utan det finns en Gud bakom? Det bestyrker att det finns en Gud bakom. Denna guden, det är inte så bara att det är naturligt. Man och kvinna måste barn. Man och kvinna måste barn. Nej, Allah sa till dig. Kvinna, ingen man, det ska bli barn. Kvinna, ingen man, det ska bli barn. Så det borde egentligen vara ett bestyrkande till att man tänker, å Allah, du är störst. Men istället, vad gör folk? Han har ingen pappa. Han är Gud, han är Gud. Direkt de relaterar honom som vad? Som Gud. Adam då? Adam borde vara större då. Om Adam har ingen pappa, ingen grejen är att de erkänner. De säger att Adam var först, han hade ingen pappa och ingen mamma. Så varför
erkänner man Adam som en människa och han har ingen far och mor, och man förnekar Jesus att han är människa bara för, och han har mor ingen far. Och samtidigt man erkänner att Eva var av Adam, eller Hawa var av Adam. Så vad är grejen? Hon skapades från en man. Egentligen det här borde vara, vad kallas det? Kvinnoförtryck. Om vi ska följa deras teorier igen. Bara för att den kvinna som skapades som en man, hon blev inte Gud. Men när det är en kvinna som skapade en man, så blev det en Gud. Nej, det är fel. Allt detta är fel. Det är därför mina syskon, Allah subhanahu wa ta'ala, när han skapar människan med pappa och mamma, utan mamma med pappa, utan pappa med mamma, utan någon alls. Allt detta är bevis på vad? På Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Och även hans yttrande, er Herre är förvisso Allah som har skapat himlarna och jorden under 6 dagar. Det här versen vill jag säga innan jag går vidare. Varför Allah har skapat allt det här under 6 dagar? Är det inte Allah som säger en annan vers i Koranen? Innama amruhu idha arada shay'an fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Är det inte Allah som säger i Koranen? Det är han som när han vill någonting, han säger bli så blir det. Vet ni vad det är? Allah subhanahu wa ta'ala vill lära oss att vi ska inte ta saker bara så i allting. Nu för tiden, vi vill ha allting på en gång. Även när vi börjar söka kunskap. Det är inte många som tål att sitta i sådana här lektioner. Varför? Du vet, sitta ord för ord. Habibi orkar inte, jag vill ha en sån här berättelse. Han gick, han kom, han dog shahid, han gick upp i himlen, det lyste upp. Khalas. Action man. Ha? Ni gillar inte, vad kallas det, långfilmer ni gillar inte. Bara Titanic ni gillar, den var lång. Ni gillar den för killen dog i slutet, alla grät. Det finns en bror, må Allah belöna honom. Han praktiserade islam när han kom till Sverige. Han var från ett arabiskt land. Och han var inte praktiserande i hans land. Och subhanallah, han kom till Sverige, han blev praktiserande muslim. Så han berättade det här med att vet, helt fel inställning man kan ha i livet. Han säger, wallahi Abu Mu'ad, jag kan inte ett ord engelska. Men jag brukar lyssna på en sångerska och gråter. Det hon sjunger på engelska. Så här kärlekssånger. Han gråter, meskin, han är så inne i väschen. Grejen är, han förstår ingenting. Han förstår ingenting. Kolla hur shaitan, subhanallah, hur shaitan lurar människor. Naam. Så som vissa alltid vill filosofera att de kan. En sheikh han säger, det kom en kille till honom, det fanns en kille som var ung och han var sheikh. Killen var sheikh fast han var ung. Så han gav råd till en äldre man. Han sa, yani ammo, sluta, gör inte så så. Så han bara, du pojk, hur många juice kan du? Hur många juice tror du kan? Så killen sa, jag kan yani 16, 15, han kunde ungefär halva Koranen. Han bara, jag kan 34. 34. Hela Koranen är 30 kapitel. Han säger 34. Naam. Må Allah subhanahu wa ta'ala med detta. Vi stannar här inshallah. Så fortsätter vi nästa gång. Och som ni ser, vi går mycket snabbare fram den här gången. Så inshallah, det kommer inte ta många gånger innan vi avslutar. Om det är något rätt, det är från Koran och Sunna. Och om det är något som är fel, det är från mig och shaitan. Och Allah och profeter är rent för dig från det. Subhanakallahu bihamdik. Vi tar frågorna inshallah ta'ala innan vi avslutar.